Den här bilen inköptes ny av verktygsarbetaren Carl Oskar Gustafsson den 14 juni 1956 i Arvika. Köpeskillingen låg då enligt uppgift på cirka 6700 kronor, vilket då motsvarade cirka 70% av en genomsnittlig industriarbetares nettoårslön. Omräknat i dagens värde 2016 var det, motsvarar beloppet cirka 170 000. Så det är ungefär vad en medelklassbil kostar idag också. Så det är, om man jämför med, dagens penningvärde. Ja. Och sen du då? Ja, den här bilen han användes ju flitigt av familjen Gustafsson, förutom till vardags även på semesterresor. Bland annat har den varit och bestigit Trollstigen i Norge. Det kan man inte tro med en sån gammal bil. Det ville man ju alltid åka för. Ja, det var Trollstigen som gällde. Ja. Ja. Och sen övertogs bilen sedermera av sonen Carl Ove Gustafsson, som brukade den fram till november 79. Då ställde han av den och ställde in den på en loge. Och där stod han i 16 år fram till augusti 95. Ove hade då bestämt sig för att börja renovera. Renoveringen pågick sen under cirka 20 år i omgångar fram till 2014. I december 2014 kontaktade Ove mig. Vi hade lärt känna varann 2005 under mitt Saab 92-projekt. Ove hjälpte mig då med reservdelar till 92an. Bland annat köpte jag motor och växellåda av honom. Och samtalet i december då 2014 gav vi handen att ett muntligt avtal upprättades. Jag skulle få köpa bilen till ett symboliskt pris mot att jag gjorde den färdig, samt att Ove själv skulle få köra den till den stundande kontrollbesiktningen. Jag har ju ungefär under 11 månader lagt ner ungefär 500 timmars arbete och cirka 100 000 kronor för att få den i befintligt skick. Hur såg renoveringen ut när du började då? Ja, den var ju alltså, jag plockade ju hem den. Då såg den ju, den var ihopskruvad provisoriskt. Skärmarna satt väl med ett par skruvar bara. Har jag ingen bild på det? Jo, där har jag. Och så den var provisoriskt ihopskruvad och motorn var ju helt orörd. Han hade bara skruvat i den för att se om den gick. Så det var ju ganska bedrövligt skick allting. Har du renoverat motorn också? Jajamän. Nu är den i ny skick. Den är i ny skick kan man säga. Jag hade motorblocket hos Pelganders, ja, för att mäta upp kolvar och cylinderblock. Ja. Och det var inget fel på kolvar och cylinderblock, men däremot så vart den ju urhenad och nya ringar satte de dit. Och sen har jag planat topplocket för att få lite bättre kompression. Och den är ju på 33 häst. Din hästar, men jag kanske har fått upp en till 35. Ja, det är ju det är busigt det. Ja. Ja. Ja, det enda som är gjort egentligen ändrat är ju att toppen är lite planad. Annars ja. så är det återska. Jag börjar ju med att riva isär allting igen i alla beståndsdelar och sen gick den på lack. Men Ove hade ju gjort en hel del arbete. Så det var bra det arbetet. Ja, det var det. All rost var lagad och hela botten var blymönjad. Han har ju haft i sig alltihop. Blymönjad, det gör man inte idag. Eller? Nej, men han hade visst någon gammal burk var. Men det var inte dumt. Nej, det funkar ju. Ja, så att på 11 månader, jag hämtade den i maj 2015 och i april 2016 kom Ove och körde den till besiktningen. Och besikt,
besiktningsmännen tar emot dem med öppna armar? Ja, egentligen inte. De är livrädda för såna här gamla bilar, för de är så rädda att de ska förstöra något. Ja. Och de vet inte hur växlar ligger eller hur någonting fungerar och hur startar man och så vidare. Och dessutom den dagen så hade de datastopp på bilprovningen. Oj. Så att det blev en manuell besiktning på gammalt sätt. Ja. Så det passar ju bra i och för sig. Ja, det var ju riktigt. Ja. Och sen fick Ove köra bilen dit då. Så du är bekant med honom ännu så att... Ja, vi håller lite kontakt. Ja, vad fint. Så att... du är nöjd med både affär och bilen då? Absolut. Den är jätterolig att köra. Den går fantastiskt bra alltså.